Shalom shalom ቤተሰብ እግዚአብሔር አምላክ ሰላም ጸጋና ክርስቶስ ምስኩልኩም ይሁን ከመይጸንይኩም Hejsan Guds församling, Guds nåd och Guds frid vare med er. ሎም ድማ ነዚ መዓልቲ ዝኸውን ንዝበለጸ መዓልቲ ዝኸውን ዝበለጸ ናይ ህይወት ቃል ሒዝና መጺና ኣለና Och idag har vi kommit med det levande ordet för denna dagen. ርግጸኛታት ኩኑ መዓልትኩም ነቲ ውሽጥኩም ዘሎ ቃል ከም ድመስል Var övertygade att era liv ser ut med det ord som ni bär för den dagen eller för det livet. ስለዚህ ኢና ነዚ ቃል አንጊና ንሰደልኩም Och det är därför vi skickar dessa ord varje dag väldigt tidigt. ንስኩም ግን ኣቕቲርኩም ኣይትስምዑዎ አንጊኩም ስምዑዎ Men lyssnar ni det också väldigt tidigt. መጽሐፍ ቅዱስ ሎማዓንቲ ንካፈሎ ሰለስተ ፍቃድ አምላኽ ድብል እዩ Och idag ska vi kolla på ordet 3 stycken Guds vilja. እዘን ሰለስተ ናይ እግዚአብሔር ፍቃድ ኣብ ኩሉ ህይወትና ብግቡእ እንተተረዲእና እየን Om vi verkligen förstår dessa 3 stycken Guds vilja i våra liv. ኣብ ነብስ ወከፍ ነገራትና በቀሊሉ ፍቃድ አምላኽ ስለቲ ጉዳይ እንታይ ምዃኑ ከም ንርዳእ ክገብራና እዩ Då kommer den hjälpa oss att i allt det vi går igenom, i allt det vi undrar, att ta reda på Guds vilja väldigt enkelt sätt. ምክንያቱ ብዙሓት ሰባት ነዘን ሰለስተ ፍጹማት ፍቃድ አምላኽ ሰኣን ምፍላጦም ናይ እግዚአብሔር ፍቃድ ዘይኮነ ነገር ከም ፍቃድ አምላኽ ክሓስቡ ጅምሩ Och det är brist av att man inte har förstått dessa 3 stycken Guds vilja som många personer har sökt annat svar än Guds vilja. ንኣብነት ብሽግር ብፀበባ ክሓልፉ ከለዉ ነቲ ዝሓልፍዎ ዘለዉ ፀበባ ናይ እግዚአብሔር ፍቃድ ኮይኑ እንዲ አምላኽ ክፍትነን እንደሊድ ይብሉ Exempelvis när man går igenom svårigheter och man blir trängd i ett hörn så tänker man det här är kanske Guds vilja, det är han som prövar mig. ብዝተፈላለየ ሕማም ክሓልፉ ከለዉ እግዚአብሔር አምላኽ ፍቃዱ ስለ ዝኾነ ዲ በዛሕልፈኒ ዘሎ ብሉ Exempelvis när man går igenom olika sjukdom eller smärta, man tänker är det kanske Gud som låter mig gå igenom det här för att pröva mig. ሪኢኹም ሎሚ ዘን ሰለስተ ፍቃድ አምላኽ ምስ ፈለጥኩመን በቀሊሉ ድሕርጂ ኢቭን ንኣምላኽ ከይሓተትኩሞ ኣብቲ ጉዳይ ፍቃዱ ክትፈልጥዎ ኢኹም Och när ni får veta dessa 3 stycken Guds vilja på rätt sätt idag så kommer ni kunna i olika sammanhang förstå vad som är Guds vilja på rätt sätt. ሮሜ 12:2 I Romarbrevet kapitel 12 vers 2 እቲ ሰናይ ባህ ዘብልን ሙሉእ ፍቃድ አምላኽ እንታይ ምዃኑ ምእንቲ ክትምርምሩስ ብምሕዳስ ሓሳብኩም ተለወጡ እምበር ነዚ ዓለም እዚኣስ ኣይትምሰልዋ Och det står så här: och anpassa er inte efter den här världen utan låt er förvandlas genom förnyelsen av ert sinne så att ni kan pröva vad som är Guds vilja, det som är gott och fullkomligt. Och på svenska kärnbibeln står den tredje, det som är välbehagligt. ሪኢኹም እተን ናይ ሰለስተ ፍቃድ እግዚአብሔር ኣብዚ ጠቂስዎን ኣሎ Och här får vi se dessa 3 stycken Guds vilja. ሓደ ሰናይ ኢልዎ ካልኣይ ባህ ዘብል ኢልዎ ሳልሳይ ሙሉእ Och det första är det som är gott och det andra det som är välbehagligt och den tredje är det som är fullkomligt. እግዚአብሔር አምላኽ ኣብ ኩሉ ነገራትና እዘን ሰለስተ እየን ፍቃዱ I allt det vi gör i våra liv, Guds vilja är dessa 3 stycken saker. አምላኽ ኣብ ኩሉ ነገር ሰናይ ክኾነልና እዩ ፍቃዱ Guds vilja är i allt det ska vara gott för oss. እግዚአብሔር ኣብ ኩሉ ነገር ባህ ዘብል ክኾነልና እዩ ፍቃዱ Guds vilja är i allt det vi gör att det ska vara välbehagligt. እግዚአብሔር ኣብ ኩሉ ነገር ብምልኣት ክንነብር እዩ ፍቃዱ Och Guds vilja är i allt det vi går igenom, i allt det vi gör i våra liv, att vi ska leva det i fullkomlighet. እንተ ደኣ ነዚ ነገር ኣብ ህይወትና ብግቡእ ከነስተማቕሮ ንደሊ ኮይንና ብምሕዳስ ሓሳብና ብትኽክለኛ ፍልጠት ክንቀይር ኣለና Och om vi vill njuta av att leva i det här livet så behöver vi förnya vårt sinnes förnyelse till dessa. እንተ ደኣ ብምሕዳስ ሓሳብና ተለዊጥና ኣብ ኩሉ ንኣትዎ ናይ ህይወት ጎደና ሰናይ ባህ ዘብል ሙሉእ ክኾነልና እዩ Så om vi börjar förnya vårt sinne och förvandlas i sinnestänkande så kommer vi allt det vi gör leva upp till det som är gott, välbehagligt och fullkomligt. ሪኢኹም እዚ ምስ ተረዳእና ገለገለ ነገራት ኢቭን ንኣምላኽ ምሕታት ኣየድልየኩምን እዩ Och när man förstått det här, i vissa saker behöver man inte heller fråga Gud längre. እንድሕር ባህ ደየብል ነገር ኣብ ህይወትኩም ኣሎ ርግፀኛታት ኩኑ ፍቃድ አምላኽ ኣይኮነን Så om det inte finns något som är välbehagligt i ditt liv, var helt övertygad att det inte är Guds vilja. እንድሕር ሰናይ ዘይኮነ ነገር ኣብ ህይወትኩም ትርኢ ኣለኹም ርግፀኛታት ኩኑ እሱ ይኮነን ናይ አምላኽ ፍቃድ Så om ni ser i era liv något som inte är gott, var helt övertygad, det är inte Guds vilja för ditt liv. እንተ ደኣ ኣብ ባህ ዘይብለኩም ስምዒታት ተኣትዉ ኣለኹም ኮንኩም ርግፀኛ ሆኑ ፍቃድ አምላኽ ኣይኮነን እሱ Så om ni har känslor som är störande, som inte är välbehagligt, var övertygad att det inte är Guds vilja för ditt liv. ስለዚ ጽቡቕ ነገሩ ሪኢኹም ብሰናይ ዘይኮነ ነገር ክትሓልፉ ንህይወትኩም እንተ ደኣ ሪኢኹምማ ፍቃድ አምላኽ ከም ዘይኮነ እንተ ተረዲእኩም ነቲ ጉዳይ ክትቀይርዎ ትኽእሉ ኢኹም ማለት እዩ Så när ni går igenom saker, något som inte är gott, då kan ni lätt förstå att ni behöver ändra det eftersom det inte är Guds vilja. ምክንያቱ ኣብ ህይወትኩም ፍቃድ አምላኽ ደኣ እምበር ናይ ሰይጣን ናይ ጸላኢ ናይ ሰብ ፍቃድ ኣይፍጸምን እዩ Och det är endast Guds vilja som
Fullbordas i era liv inte det som är människans eller fiendens eller Satans vilja. ስለዚህ ኣነ ዝሓስበልኩም ሓሳብ ፈልጦ ሓሳብ ደሓን ኢልዎ Det är därför Guds ord säger, jag vet vilka tankar jag har för er, det är gott. ስለዚህ እግዚአብሔር ኣምላኽ ኣብ ናይ ምልኣት ህይወት ኣብ ናይ ሰላም ህይወት ኣብ ባህ ዘብል ህይወት ክትነብሩ ንህይወትኩም ኢንጆይ ክትገብሩ ከተስተማቕርዎ ፍቓድ እዩ Och det är därför det är Guds vilja att ni ska leva era liv i fullhet, i där ni får njuta av den och i frid. ስለዚህ መጽሐፍ ቅዱስ ዮሐንስ 10:10 ከም ዝብል Det är därför i Johannes evangeliet kapitel 10 vers 10 står det så här. ሰራቕ ብጀካ ክሰርቕን ክሓርድን ከጥፍእን ኢሉ ኣይመጽእን እዩ ኣነ ግና ህይወት ምስ ተረፉ ምእንቲ ክረኽባ እየ ዝመጻእኩ Och det står så här, tjuven kommer bara för att stjäla, slakta och döda. Jag har kommit för att det ska ha liv och liv i överflöd. ሪኹም ሰራቕ ዝብሎ ዘሎ ንዲያብሎስ እዩ Här ser vi det han säger tjuven, det pratar om djävulen. እሱ ኩሉ ግዜ ፍቓዱ ኣብ ህይወትኩም ክሰርቀኩም ከጥፍአኩም ጥራሕ ሰናይ ነገርኩም ክሰርቕ ሓጎስኩም ክሰርቕ ጥዕናኩም ክሰርቕ ጥራሕ ይደሊ Och hans uppgift, Satans, det är endast att tjuva från er, att förstöra allt det som tillhör er, frid, er glädje, att bara ta det från er. ኢየሱስ ግን ኣነ ግን ህይወት ምስ ተረፉ ክትረኽባ እየ መጽእ ኢሉ Men Jesus säger så här, jag har kommit för att ni ska ha liv i överflöd. እዚ ማለት ዘትረፍረፈ ህይወት ሰላምኩም ካባኹም ሓሊፉ ንኻልእ ክተርፍ ሃፍትኩም ካባኹም ሓሊፉ ንኻልእ ክተርፍ ጥዕናኩም ካባኹም ሓሊፉ ንኻልእ ክተርፍ Och det här betyder att ni ska ha frid som inte endast räcker för er, det ska räcka till andra. Glädje som räcker till er och till andra. Och rikedom som räcker till er men även till andra. Det är därför han kom. ኣብ ኩሉ ነገራትኩም ፍቓድ ኣምላኽ ህይወትናትኩም ብምልኣት መሊኡ ክትረፍርፍ ጥራሕ Och Guds vilja i allt det ni gör i era liv, det är att det ska vara fullkomligt, att det ska räcka utöver er också. ስለዚ ሎም ንዓኹም ደስ ዘብል ዜና ኣለኒ Och idag har jag gott nyhet till er. ብዝተፈላለየ ባህ ዘይብል ነገር ትሓልፉ ኣለኹም Går ni igenom saker som inte är gott och behagligt? ሰናይ ዘይኮነ ነገር ኣብ ዙርያኹም የንጻላሉ ኣሎ Finns det något som inte är behagligt runt omkring er? ናይ ምልኣት ህይወት ኣይትርኢና ኣለኹም Ser ni inte ett liv som är i fullhet? ግዲ የብልኩምን ሓላፊ እዩ ምኽንያቱ ፍቓድ ኣምላኽ ንዓኹም ከምኡ ስለ ዘይኮነ Var inte oroliga, det här är något som kommer passera förbi. För det är inte Guds vilja för era liv. ስለዚ ብትብዓት ኣብ ፍቓድ ኣምላኽ ኮንኩም ንነገራትኩም ንገርዎ ፍቓዱ ንዓይ ሰናይ እዩ ባህ ዘብል እዩ ሙሉእ እዩ በዚ ነገር እዚ ናተይ ኣይቅጽልን ይበሉ Så stå i frimodighet och proklamera ut över din situation och säg, det här är något som passerar. Guds vilja för mig är gott och fullkomligt och behagligt. ሰላምን ጸጋን ናይ ክርስቶስ ምሳኹም እዩ ንስኹም ብሩኻትን ብሉጻትን ኢኹም Guds nåd och frid vara med er. Ni är segrade och värdefulla. Guds frid.